All right. Schysst är det. Schysst är det. Men det är inte det vi ska kolla på. Nej. En schysst RS. En jävligt schysst RS är det. Ja. Det här utspelar sig nu innan allting. Exakt. Nu är tre dagar kvar på auktionen. Exakt. Vi har ingen aning om... Vi tänkte att budet kommer gå upp ganska högt på den här bilen. Och vi vill gärna se den innan. Det är ett reparationsobjekt. Ja, för att se liksom vad det är vi har att göra. Kommer den ut här uppe? Det är liksom... Det är mycket sketchy grejer med bilen, ja. Som vi ska kolla på. Det är en RS6a och den är lite lätt smäll, men den har ju varit med om lite sketchy grejer. Och det finns ingen nyckel, så du kan inte teststarta och så vidare. Nej. Nyckel är ju, att fixa är inget problem, men just det här till sketchy att vi inte vet. Vi vet inte om bilen funkar. Nej, och den har ju varit semistulen. Ja. Har varit och krockad. När det är så här, när den är stulen och krockad, då vet man ju inte riktigt, har de fortsatt köra efter krocken? Precis. Och i så fall, vad har gått sönder? Exakt, vad gjorde så att de slutade köra? Var det en skar eller vad är sån här grejer liksom? Precis, och det är det som är grejen, att det finns ingen nyckel som sagt, så vi kan inte testa bilen och de kan inte testa bilen. Nej. Ja, för övrigt en jävligt ny bil det här. Ja. Är det någon Megane? Megane Fox. En Megane Fox, ja. Samma motor som Felix har i sin talisman. Ja, 1,5 diesel. Det här är ju en jävligt tråkig bil egentligen. Egentligen. Ja. Egentligen. Men det här är en Bose Line. Ja, det är jävla märkligt alltså. Ja. Då har man dels den här displayen och liksom... Mm. Och det är också Bose-högtalarsystemet. Spelar på rätt duktigt. Ja, men det spelar på bra. Och sen så står det också Bose på instegen. Här, titta. Där, Bose. Och vita bälten. Och precis, vita bälten. AC Race. Och sen står det Bose på framskärmen också. Mm. Okay. Det är en riktig jävla Bose-collab den här bilen. Ja, men vi sticker och kollar på den här RS6an. Vi sticker och kollar på RS6an. Se om det är något att ha. Exakt. Okay. De här bilarna, de är så jävla maffiga. Ja, den är lite... Det är lite maffiga över den. Vi har ju lite skador. Här. Det var inte så mycket bakskärm som jag trodde. Vad där nere var. Här är det ju fint. Ja. Här är det fint hela vägen. Det är det där. Vart är pattan? Här är pattan. Där. Det där är ju lätt. Ja, däremot så är det ju lack. Det är lack. Här är det. Men riktningen är jävla... V10. Oh, jävlar. Jävlar alltså. V10. Nu har vi då gått igenom lite. De var inte så superglada på att vi skulle filma. För att det inte var deras bil, men ja, vi lägger ju bara ut där om vi köper den, som sagt. Så då är det våran bil. Så här är det då. Den här videon är i samarbete med Anyfin. Och Anyfin har vi pratat om flera gånger innan. Fantastisk tjänst. Och just nu så är ju soppapriserna är skyhöga. Inflationen är svinhög. Och så det kan vara lite knepigt ekonomiskt och man kan liksom känna sig lockad att köpa saker på delbetalning eller kredit. Om man tar en kredit eller en delbetalning så finns det ofta många onödiga kostnader. Det ligger också ofta en onödigt hög ränta. Och det är här Anyfin eventuellt kan hjälpa dig. För det Anyfin gör, det är att de kollar på dina krediter, lån och avbetalningar. Kollar om de hittar antingen några onödiga kostnader eller kollar på om de kan sänka räntan på lånet. Det är så att du har en kredit eller en delbetalning eller liknande. Så tycker jag att det är värt att testa och ladda ner Anyfin. Och kolla om de kan göra någonting på ditt lån så att du får bättre ränta eller undviker onödiga kostnader. Jag tänkte på att vi skulle visa också hur man gör i appen, och det som vi kommer visa nu, det är ett räkneexempel för att se ungefär hur det skulle kunna se ut för dig om du skulle ladda ner Anyfin. Du börjar med att trycka på kan vi sänka din ränta. Sen efter det så väljer du helt enkelt din kreditgivare där din kredit finns. Efter det så loggar du helt enkelt in med mobilt-ID. Och då kommer den alltså att hämta in din kredit eller delbetalning som finns hos den kreditgivaren. Du trycker på fortsätt, skriver in din mailadress. Och efter det så är din ansökan klar. Om Anyfin kan sänka dina kostnader eller din ränta så kommer du få en notis med ett erbjudande där de visar dig hur mycket de kan göra på ditt lån. Ja, och i det här fallet då så kunde Anyfin sänka kostnader med
54%. Varken vi eller Anyfin uppmanar någon till att ta krediter eller delbetalningar. Men som sagt, många gör det. Jag har gjort det. Jag har tagit bilar och lite andra grejer på delbetalning. Gå in och testa med tanke på att det är helt kostnadsfritt. Så gör det, så fortsätter vi med videon. Nu har vi stått och meckat lite Mustang där nere och väntat på det här då. Det är en RS6, den vi var och tittade på. Vi har varit och tittat på den. Och en jävligt sketchy, alltså det, ja, jag får som puls av att sitta här. Det är sån adrenalin, alltså för att det är helt jävla sinnessjukt. Men det vi ska göra är att buda på den här Mustangen. Mustangen. RS6. Jag har alltid velat ha en sån här. V10, Lamborghini-motor, dubbelturbo. Alltså det är som en Lambo-motor fast turbon sitter redan på. En 2-tons kombi. Helt jävla brutal bil rakt igenom. Och jag har alltid velat ha en. Och nu så är det en som ska auktioneras ut på KBD som reparationsobjekt. Och nu kan ni bara ta en titt på hur bilderna ser ut. Det här är det alla ser liksom. Och ser man ju ojämnheter här borta. Den är smälld där och den är smälld någonting under i nedre kant här. Det är även en skada på bakskärm höger där. Och det finns inga nycklar. De har inte kunnat testa bilen överhuvudtaget. Det är riktigt sketchy, du vet. Vi har ingen aning om motorn är ras liksom. Och det är lite det som är gamben i det här. Men vi älskar såna här gambles. Och vi har fel i huvudet, tror jag. Så att, ja. Så vi sitter och så vi ska buda på den här jäveln och vi är ganska inställda på att vi ska ta hem den. För jag tror att det blir jävligt bra film och jag hoppas att det inte är motorras. Hoppas verkligen. Och det är lite som Mustangen. Ja, det är lite det vi lever lite på. Det är det vi lever på, att den inte ska ha motorras. Och i övrigt är den inte jätteskadad. Det är svårt att se lite hur det ser ut under till. Men jag tror inte det är så farligt. Det kan vara någon kylarhållare och lite sånt där som har fått en liten känga. Men så länge vi får, liksom, kan rikta upp det och få ner en kylare på nytt så är det lugnt. Och sidan här, det är en ny dörr, ny framskärm. Lite riktspackel och lack så har man liksom en schysst RS6. Och just nu ligger bud på 87 500. Den har auktionerats ut en gång tidigare. Och då gick den för 118. Men han som köpte den, jag tror han dök inte upp, tror jag. Fett weird. Väldigt weird. Han vart väl skjuten eller något. Men just nu så ser det ut så här. 87 500 är ledande budet. Och vi kommer, ja, nu så håller den på snart att ticka ner. Den går ut om exakt 20 minuter. Så att jag antar att vi avvaktar väl lite här och så återkommer vi om 20 minuter när det är dags att börja liksom vara med i kriget. Det är en fälg skev också, vet vi. Vänster fram fälg är skev, höger bak är det också en liten märke. Så det är ganska mycket grejer. Det bygger på sig och blir ganska mycket. Men som sagt, det är en RS6a och den har 12 000 mil. Hyfsat fin historik, den har varit stulen. Såklart, som alla andra jävla RS6er. Så har den varit stulen. Ja. Jävlar, det är ett stjärntroll, är det. Den blir liksom förtrollad. En rolig bil att äga, eller? Ja. Jag kan tänka mig att försäkringen på den här är nog king. Och jag kan tänka mig att det är nog misär att äga en sån här bil. Men vi kommer ta igenom allt det där, om det nu är så att vi vinner den. Kommer vi ta igenom allt om vad det är och allt vad det innebär att äga en sån här bil och kostnader och skit, för den här drar ju typ 2 liter milen också. Ja, det finns mycket gott och mycket ont om den här. Ja, men den är snabb så utan bara helvete. Ja, det här är mycket att se fram emot. Nu jävlar, nu har vi precis suttit och budat lite här. Vi har lagt några bud, men han har ju autobud på. Vi lägger lite 4 på en gång bara. Så vi går upp lite. Ja, han har autobud fortfarande. 95 då. Där. Ja. Ja,
Han har säkert ett autobud på 100 eller något. Ja, än så länge är vi långt ifrån smärtgränsen på den här bilen. Ja, vi lägger en hundring bara. Okej, okay, jag kör på. Men det där betyder att det är bara en snubbe som sitter med autobud. Ja, han fortsätter upp. Vi låter vänta, vi ser om det är någon annan som dyker in emellan här. Är det bara vi och han som är intresserade? Jag tror det. Men om han slutar, får vi bilen då? Eller? Ja, om vi leder. Ja, men jag tänker liksom... Någon jävla måste ju sitta och kunna tänka sig pröjsa. Sådär. Ja. På med 102. Han har ett jävla autobud har han. Boom. Oh. Han hade autobud på 103 och 7. Jävla. 103 och 7, vad fan är det för jävla? Jag vet inte. Mes. Det är bara, verkligen, det är, men när det är 700, det är hans sista pengar. Han skrapat ihop sista 100 lapparna. Satt hemma där och så här. Ja. 103 och 7. Leder vi på 104 nu? Ja, nej, men det är bara vänta nu och se vad som händer. Alltså shit om den skulle släppas på 104. Det är ju bra, riktigt bra. Alltså jag skulle inte små bra. Nej. Jag skulle bara, jag skulle vara orolig över att hon skulle, inte skulle ta det. Ja. Men det kommer komma fler. Ja. Det är jättemånga som sitter där. Det är två, alltså det är tre hela minuter kvar. Folk älskar att vänta till sista sekunden. Ja, dyka upp här som budgivare nummer 7. Ja. Det här har varit det värsta, om budgivare nummer 7 dundrar in. Ja. Ja, alltså ettan är okej med att han lägger till bud, men... Man skulle komma in en 7a. Det är lite osatt. Autobud så att den är igång om någon skulle lägga den sista. Ja men då blir det tre extra minuter här. Så att, det är tre extra minuter? Ja, det är ganska lång. Det hade räckt med en. Ja, nu måste någon lägga alltså. Ska vi ta hem den på 104 och 2? Nej, men kan det finns inte. Där. Någon la, men det är vi igen. Ja, nej, A6. Det kommer en ny 7. Nummer 7, ja. Var 20 sekunder kvar som... Ja, typ. Det var då han la. Ska de säga att det kommer någon... Kommer någon när som helst. Skjuts nog på. Ja, eller sen han sånt där QQ så han lägger sista. Jävla QQ alltså. Måste han på riktigt? Ja, det är lite glädje. En 10 sekunder från den här sexan. Nej, det är riskabelt om man ska... Lägger han bara ett bud? Nu börjar det bli tight. Nu är det tight. Va? Nej! 105! 105, det är billigt som fan. Vad händer nu? Vi kommer kontakta både dig och säljaren för en överenskommelse. Ja. Boom! Jävla nu får vi bara hoppas att de ringer oss och säger ja, när kommer ni hämta bilen? Ja. Exakt. Det är jävligt billigt. Det är jävligt billigt. 105 000, det är jävligt billigt. Det är riktigt jävla mer, vi har ju räknat med 150 liksom. Ja, vi satt och tänkte så här, 118 sist, den kommer gå högre nu. Ja. Det visste på världskan att den går mindre. Den gick 105. Och vad är det här för snubbe? Nej, sjuan. Sjuan. Han sumpar den på 300 spänn. Du drar in liksom 104 och 7. Och sen ja, bara... Det är det jag har liksom. Okej. Okay. Ja, de är stängt nu så att de kommer ringa imorgon. I så fall. Ja. Så nu är det liksom, nu kommer man inte kunna sova i natt. Nej, man får ett samtal från KVD. Det här är typ... Fan, det här är en av de dyraste bilarna vi har köpt. Ja. Som man inte räknar med Mustangen, det var ju frakten och allting, själva bilen i sig. Ja, exakt. Har vi köpt någon som är dyrare? Det är M5-an. M5-an och Golfen. Precis, men Golfen är ju inte cashad. Nej. Nej, det är mycket pengar ute där. Ja, kommer ta emot. Kommer det göra, men... Men det är bra pris och det är det som får den att vilja göra jävligt bra.
Nu är det väl dags att hämta bilen. Och det har hänt lite grejer här under tiden. Ja, det är alltid sen vi, ja. Sen vi vann auktionen, ja. Så har det hänt lite grejer. Vi har fått reda på massa grejer och... Exakt. Det blir ju alltid så, för det går lite rykten om så här, när vi skaffar en bil. Och då får man också fram, till exempel med den där, då får man också fram information om vad som har hänt med bilen. För det finns ju liksom, det är skitmånga som kollar på vår YouTube och många har liksom sett och som bilarna. Skriver till oss med backstories. Exakt. Och grejer. Och nu var det dock vi som forskade fram det här själva. Ja. Vi har liksom fått lära oss nu då ryktesvägen att motorn ska vara fucked. Så absolut. Eller i alla fall så ska bilen ha dött. Exakt. I din sista åktur. Ja, polisen var efter dem. De krockade och körde tills motorn stannade. Precis. Det är det som ska ha hänt med bilen och därför den är smälld. De har liksom, det ska ha varit en polisjakt som exakt. Skedde. Och vi kan ju dra oss ur den här skiten och betala en straffavgift. Ja. Men... Vem vill låna det? Ja, exakt. Så vi tänker vi hämtar den här skiten ändå. Ja. Och i värsta fall så är motorn död och då får man ju helt enkelt lösa det problemet. Får man byta den? Det är fortfarande, byta den. Alltså, är så här, priset är satt efter att motorn är slut. För det står att motorn är slut i annonsen. Ja. Så att så här, hade motorn liksom, hade det stått att motorn funkar och det bara är att köpa en nyckel och sen liksom, då hade vi gjort 100 papp på att beställa två, nyckel. Liksom. 200 nästan. Ja, men sen är det lite småskador också. Liksom. Just det. Ja. Men 100 papp på bara att beställa nyckel. Liksom. Precis. Så det som kommer hända är väl att vi ska åka och hämta bilen. Vi kommer också kolla då. Det första vi gör är väl att testa runt motorn lite och sånt där. Det vi kan göra utan att ha nyckel. Ja, kolla med kameran nere i cylindrarna. Och ja, precis. Kika lite hur motorn mår. Så gott vi kan innan vi får en nyckel. Och när vi får en nyckel så testar vi helt enkelt att starta skiten. Mm. Det är inte så mycket mer än så att göra. Och så kommer alla andra nycklar att vara bortkodade. Ja, vi kommer behöva koda bort. Tyvärr kommer vi behöva koda bort alla exakt, andra nycklar. Exakt, så vi kommer tyvärr behöva koda bort alla andra nycklar. Så att de blir värdelösa. Men, ja. Lite spännande. Ja, det som är bra med att det är motorras, det är att den kan sno den. Ja, nej, den är svår. Det är ett projekt att sno den. Ja, det är ett jävla projekt. Men vi ska väl springa ut till La Vietan då. Och så ska vi åka och hämta den jävla bilen som vi har prisat. Det vart La Vietan ändå. Ja, precis. För att vi fick inte tag på någon vettebär. Så att vi ska försöka släppa hem den här på egen hand. Och ja, vad fan ska man göra? Nej, vad fan ska man göra? Vi tar hem skiten och sen blir det till projekt liksom. Ja, alltså det... som sagt, vi kan ju dra oss ur. De har ju någon så här, efter man har vunnit att du kan dra dig ur i efterhand. Ja. Men du får betala typ så här 5000 spänn eller någonting. Ja. Men det är ingen som minns en fegis liksom. Nej. Och någon måste ju köpa skiten. Och då är det garanterat att vi förlorar 5000 spänn. Nu kanske vi gör lite vinst på bilen. Ja, precis. Även fast det är ett projekt så en motor borde inte kosta 200 000. Nej. Nej. Borde den inte göra. Nej. Och vi har ungefär det. För att bilen är värd 300, alltså utan större problem. Ja. Den ska vara värd ungefär 300. Sen är det visst att vi kanske får lite mindre än vad den är värd. Men fortfarande, det är typ åtminstone 250 000 kvar att leka med. Eller vad säger jag, 150 000 kvar att leka med innan vi är uppe till i bilens värde. Så vi ska, det ska vara lugnt. Vi borde klara oss. Ja. Men fortfarande, det är jävligt spännande och allt som har hänt kring den här bilen. Det är mycket som har hänt och den har varit med om en hel del. Jävla resa och det ska bli kul att kolla igenom bilen och kolla hur fan den mår. Ja, det blir spännande. Vi hämtar hem den skiten. Ja, jag tycker inte. Vad tycker du om bilen när vi har tittat på den här på KVD? Det finns ju att göra på den. Det finns det? Ja, men det går ju att få bil till den. Så länge motorn är... Ja, men det är det. Vi vet inte. Och vi utgår ifrån att motorn är paj liksom. Ja, slipper man liksom stå där, man har fixat allting och sen... Ja, precis. Så vi ska ju liksom... Vi får komptesta den helt enkelt. Och så länge vi har komp i maskinen, så alltså då jävlar, då är jag nöjd. Då går det att lösa resten. Resten går att lösa. Så länge vi har komp så går resten att lösa. Ja, det är ju... Alltså rasade vevlager, det är fine alltså. Det går att byta. Det går att byta. Så länge liksom inte har skurit och förstört hela cylindrar och skit. Nej, precis. Cylindrarna är det enda vi vill ska vara helt. Ja, den där var inte fet. Den där lightning. Skitsnabba. Ja. Nej, men så länge är det någonting som har nypt. Förutom cylindrar. Precis. Så är vi nöjda. Så är... Nej, vi får se. Vi ska komptesta lite senare så får vi se. Och det är det hänger på.
om man ska vara glad eller ledsen. Ja, får se när tårarna börjar komma där. Ja, får använda det här Snapchat. Då kommer det inte behöva. Kommer inte behövas. Jag kommer bli det där Snapchat-filtret. Ja, vi är två personer med sjuk ångest. Försöker svälja ner den där ångesten med några billiga bollar från Biltema. Så tragiskt att de inte har samma på fokus. Tia. Nej, ja just. David, tian. Ja, vad händer nu då, Kalle? Jo, bilen har ju en... Ah, kuken. Den är för lång den här skruven. Nej. Har du stått? Nej. Titta. Nej, bilen har en handbroms va? Och den är elektrisk. Den är elektrisk. Och den vill ha tändning. Den vill ha tändning. Vi kan inte ge den någon tändning. Vi kan inte ge den tändning. Så att vi ska försöka hitta den här jävla handbromsboxen. Försöka på något sätt ge direktström till den. Och sen efter det incha upp den på lavetan. Ja, det låter som en plan. Det är en jävla plan. Det är, alltså, det är kanske inte det lättaste, men det är det enda vi har att göra liksom. Vi har inte mycket att jobba med. Nej. De har inte mycket grejer här liksom. På... Nej, och bilen står åt fel håll. Den som är arslet utåt och det finns ingen dragögla eller ens något utrymme för en dragögla. Skitkonstigt. Finns du, ingen dragögla bak. Du kan inte dra i någonting i bak. Jävligt bra ljud gör det i alla fall. Och vi har också sett att den har gått lite längre än vad som har sagt. Okej, okay, så. Det gick alltså att göra sådär. Ja, man fick bygla lite. Bygla lite i den. I modulen där. Och nu är parkeringsbromsen släppt. Parkeringsbromsen släppt. Vi har släppt bakan några meter. Och nu är tanken då att lavetan ska ställas här. Och så släpper vi bara upp den. Jag har satt många överlast, men det här är nog ett utav dem bättre. Vad säger ni? Vi kör åt fel håll! Du parkerade biten bort den snett. Jaha, ja, det blev mitt fel. Vad fan har du gjort då? Ja, det tror jag. Men du kan ju åka och säga till honom att vi tror vi löser det. Att vi kommer till honom om inte... Eller? Ja. Till våran gräv, så inte han åker hit i onödan, ja. I regnet bara. Plankorna fram här. Det är läbbigt den, den börjar rycka av. Den börjar rycka på sån rullar det iväg. Mm. Det var det du kunde bidra med. Det här är det sjukaste jag sett, den här plåten. Dra åt helvete. Vad är det för jävla plåt? Det här är en tung plåt, är det. Den där, det är nästan så att det måste vara en privat plåt. Ja. Alltså, har han fått det där? Jag måste nästan söka. Så är det SSS 666. Ja, där. Det där är en helt störd plåt att få. Jag måste kolla ifall det är hans riktiga plåt. Ja, det är plåten alltså. Ja. Vilken jäkla plåt! Skit! Den är sjukt. Ja. Det är en fin plåt. Den skulle man vilja ha. Ja, får köpa den där. Köpa. Är det en Caddy? Nej. Ja, en Caddy. En Caddy. Får köpa den här sen när den är inte i taxi. Ja, tipset David om den där. Ja, SSS 666. Det är lätt att komma ihåg plåten, va? Ja, exakt. Den kommer jag ihåg. SSS 666. Nej, vi tog lite bakväg. Ja. Så man slipper kö. Just det, köerna var det. Det var köerna. Det var köer på de andra ställena. Så det tar den här 2 timmars omvägen bara för att slippa kö. Boom. Jag är bara ner med den. Den var platt. Fett. Kom on, slow talk. I've been sliding out of Atlanta to the dash. Shorty know I only care about the cash. Big dance, big sticks, big racks. She asked me how I got it, said I gotta like that. I get it when I want it.
smoking marijuana. Keep it hotter than a sauna. Smoking till the sun up. They asked me if I have bands. I said bring your phones up. They texted me to a challenge and they didn't show up. Where they at though? Pop out at your party and I got the stick top. You just walked out on your skateboard looking like a dumb fuck. Mama told me get a bag and I said run it up. With the naughty and a jack, but I need a bench truck. I need real cheese, big ass pesos. Don't fuck with me or this fucking bankroll. Got a 4.0 GPA on the road. Beating up and down the freeway. Didn't pay a single toll. If you fuck with my money moves, I'll make your rights relevant. I'll make all of these niggas mad. They might scream and cry and vent. I might stack up 100 racks and buy me an elephant. I might send you another fax. Could you tell me if it's sent? Hop inside an Audi, then I hit the dash. Shorty know I only care about the cash. Big dance, big sticks, big racks. She asked me how I got it, said I gotta like that. I get it when I wanna. Smoking marijuana, keep it hotter than a sauna. Smoking till the sun up. They asked me if I have bands, I said bring your phones up. They texted me to a challenge and they didn't show up. Didn't show up, I'm knocking at your door, right? Taking meds till I pass out on the floor, right? If I need to step up, I say goodnight. Written on the ground in chalk, call that off-white. Put you right up on a shirt. I'll be damned if I never put in work. You a broke-ass bitch, your pockets hurt. And I carry an Uzi, no vert. Chillin' in a jacuzzi, my way. 90 on the dash, revving down the highway. Only care about the cash, what the fuck can I say? I've been waiting for the blow-up, call me Pompeii. Hey, hop inside an Audi, then I did the dash. Shorty know I only care about the cash. Big dance, big sticks, big racks. She asked me how I got it, said I gotta like that. I get it when I wanna smoke. Okay, we're in. Vi är inne och vi har konstaterat en grej och det är vi har kollat oljenivån, den är bra. Det som är jävligt konstigt är att den droppar aktivt olja. Jättekonstigt. Hur kan den ha bra oljenivå samtidigt som den aktivt droppar av sig olja? Vi misstänker att det kan ju vara så antingen typ att det är vakuum och att när man öppnar locket som den så släpper den igen. Ja. Att det är något sånt. Ja. För nu droppar den, men där droppar den ingenting. Nej. Men vi öppnat ju. Nej, precis. Men det är lite skumt. För att oljenivå ska den inte ha om den droppar så här liksom. Nej. Den stått en månad liksom. Nej, tyvärr. Så det är lite oroväckande. Men att det finns olja kan ju också vara ett bra tecken då, om det inte är någon som har varit där och fifflat. Men det är ju det, vem fan ska ha filtret? Jag vet inte. Det är det som är oroväckande. KVD lär inte fylla den. KVD lär inte fylla den, polisen lär inte fylla den. Nej, precis. Men det känns också som att den blir mer lätt såld om det finns olja. Det var ju också det som gjorde att vi var lite mer intresserade. Ja. Att det fanns olja. Så att det har ju funkat på oss. Jo. Jag tror inte någon har fyllt det. Vi får se. Vi ska testa, vi ska i alla fall hissa upp den nu. Vi ska plocka lite så att vi kan komma åt och dra runt den på veden som är precis här bakom allt som är skrot. Så får vi se om vi kan dra runt den helt enkelt. Det är väl steg ett. Har du turksträtter? Turks. Det var lite sus, lite nära där. Ja, men ja. Annat. Men nu sa jag inte något annat. Nej. T-ordet. T-ordet. Man är närmast T-ordet. Fan, vi rör oss framåt här. Vi tog av det lilla av framstöten som fanns kvar. Gjorde vi. Och vi är på att ta bort själva kylarpaketet här. Många så här schyssta slangar som har gått av sen. Ja, många slangar som har gått av. Det är så många kylare. Ja, alltså vi är uppe i typ 7-8 okay. Stycken i räkningen. Okej. Okay. Yes. Vad gör du nu? David. Här. David. Ja, men vill ni ha den här eller inte? Ja, vi återvinna den här oljan nu. En annan grej. Jag ska in igen. Vadå? Det är inte en bult, är det inte? Till veven. Oh. Det är det är 9 bultar. Det är 9 bultar till veven. Men man borde kunna testa det runt den då. Mm. Ja, nu är vi nära. Alltså. Nu är vi riktigt nära. Det känns riktigt bra faktiskt. Och alltså motorn är helt ja. På utsidan är den helt orörd. Ja, men det är just insidan som är det rädda på. Ja. Men än så länge så har vi inte stött på något negativt. Är den kukt och åker ut på blocket okänt skick. Precis. Inte testa vrida nyckeln kan man inte testad okänt skick. Man kan ju beställa nyckeln så kan man ju strunta i att testa vrida. Så vet vi inte. Nej. Jag vet okänt inte. Okänt.
Funkar säkert. Funkar säkert om man... Ja. Funkade sist den kördes. Ja, precis. Det är bra. Ja, det är tung. Ja, jag såg att den rörde sig. Hur är det? Jag tror det. Sätt dig ett hål längre ner. Det var inte alls. Nej. Väldigt tungt. Känslorna just nu? Känslorna är blandade. Otroligt blandade. Otroligt blandade. David, hur känner du? Jag har ju kollat ner i motorn i genom... Ja. Ja. Nej, vi har gjort lite. Vi har, framförallt så har vi ju... Vi har konstaterat att motorn mår inte bra. Nej, man har väl sett motorer som har mått bättre. Ja, helt klart. Så att det var ju som vi fick berättat innan vi hämtade. Ja, att... exakt. Det verkar som att det stämmer liksom. Jag har ju lite underlag nu på att oljelampan kan ju ha lyst under de sista minuterna. Mycket möjligt. Vi skulle kunna visa. Men vi har en sån här schysst. Precis, och sen har vi testat att dra runt motorn. Och det går inte. Det är ett... Nej, vi har inte haft världens bästa verktyg för att göra det. Men så långt som vi har kommit har det varit jävligt tufft. Och så bygger inte den här skiten nu, David. Jag håller på. Ja. Nu ska jag se om man kan se. Där har vi en schysst. Nu ser man jävligt dåligt. Men här är liksom kolven. Och här slutar kolven. Har inte du en bild på telefonen? Jo, jag har en bild, men den är inte heller så jävla bra. Men här, man ser i alla fall nere i hörnet här, ser man massa streck så här. Ja. Och det är cylindervägen. Och det blir av att det inte finns någon olja och sen går kolven så här. Det är varmt och så. Sen när den blir kall så drar det ihop sig och så fastnar den. Den mår piss. Den mår piss. Så det vi ska göra nu är att testa bara att dra runt stacken och se vad som händer. Om man kan få någon slags... Livstecken. Ja, nu ser jag lite. Och vi har fortfarande ingen nyckel så vi byglar startmotorn. Ja. Men vi kan i alla fall konstatera att vi kommer behöva jaga kapp en motor. Om det är någon som har en motor så är vi är sjukt intresserade av att köpa. Det är några redan som har kommit med några motorförslag. Ja, och vi har också sökt runt lite och hittat lite motorer. Vi ska prata med alla. Ja. Se vilken som är fräschast och vill ha som är fräschast och till bäst pris. Alltså en kombination. Exakt. Där vi hamnar liksom bra på båda två. Exakt. Är väl tanken. Vi vet ju vad det är för motor. Det är en ganska stor motor, en ganska bra motor. Så de kostar ju lite, men det ska ju fortfarande vara rimligt liksom. Det ska vara rimligt, absolut. Och är det inte det, då köper vi det inte. Det är vidare, liksom. Vi är inte miljonär. Nej. Men de kostar en hel del. Ja, de kostar en del. Men vi har ju börjat leta i alla fall. Så fort vi får tag på en så skickar vi upp den liksom. Ja. Och vi börjar skicka ner den här så fort som möjligt egentligen. Ska vi bara testa den starten och se vad som händer. Sen sliter vi ner den, fixar den ny, skickar upp den, sen ute på plågan. Det fina med det här är att allt det här med att skicka ner en motor och byta ut och skicka in igen. Ja. Det är grejer vi kan göra. Exakt. Direkt. Till skillnad från mycket av de här plåtgrejerna som vi måste lämna ifrån på lack. Vi måste lämna ifrån på det, vi måste vänta på... Jävla tid. Det här är ju nu att vi har ett trasigt block och vi vet exakt hur vi ska göra för att byta den. Bara ett jävligt grej. Ja. Det här är ju liksom... Alltså, det är och, nej, och precis. Vi sa ju det lite tidigare att liksom, det finns olika svårighetsgrader i meck och olika bilar. Och här är en av de högre... Alltså, ja, det här är typ bland det högsta. Bland det högsta är det. Absolut. Det är... Alla som vi har sett som har skruvat de här på YouTube säger att de mår piss. Ja, vad du än ska göra på den här motorn så måste du ta ut motorn. Precis. Det är liksom, du kan inte göra någonting. Du kan typ byta luftfilter liksom. Ja. Och tändstift. Så att det är många som har tagit ut de här och de som gör det säger att det är ett jävla helvete. Ja. Så att vi förväntar oss ingenting annat heller. Det här kommer helt klart bli det svåraste vi har gjort i motorbytesväg. Men långt ifrån omöjligt. Okej. Okay. Här någonstans rundar vi av då. Ja. I nästa video så kommer vi börja laga bilen. Precis.
Vi har liksom, redan nu har vi filmat massa grejer inför nästa video. Ja. Och vi har till och med varit iväg och hämtat en motor. Exakt, så vi har nästan allting för att bara göra det här bytet. Vi tänkte nu under den långhelgen bara riva av den här bilen. Mm. Vi har även fått tag på nyckeln. Mm. Och han som då har... Han som stal bilen. Han som stal bilen. Alltså fattar ni hur sjukt det här är? Exakt. Det är helt stört. Vi har fått tag på nyckeln till bilen. Mm. Vilket är nice ändå. Dock så finns det fortfarande säkert en till nyckel. Så vi måste fortfarande koda bort och sådär. Exakt. Men jävligt spännande. Och det hade varit extremt kul att om den här killen hade fått berätta hela storyn om bilen. Exakt. Anonymt då. Ja. Vi vet ju fortfarande inte vem han är. Utan det är ju... Ja. Ja, det är mycket mellanhänder och jävligt mycket anonyma grejer. Ja, exakt. Men... det hade varit jävligt fett om man kunde få tag på han. Eller, så att han kunde göra det anonymt, berätta själva storyn om vad som hände. Exakt. När de åkte ifrån polisen med den här bilen. Exakt. Och den här nyckeln gör ju inte jättemycket skillnad. Vi kan fortfarande inte starta bilen. Den är fortfarande stum liksom. Ja. Men det är skönt att man kan släppa rattlås. Vi kan låsa upp alla dörrar. Sånt. Ja. Och sådär. Men det var allt för den här videon och... Det kommer komma uppdateringar på den här bilen och alla andra projekt såklart. Men det var allt för nu. Ja, jajamän. Ja. Peace.